Hej allihopa, välkomna tillbaks till en ny video. Hoppas allt är superbra med er. Jag vill börja med att säga tack så jättemycket för 200 000 prenumeranter. Jag vet om att ni alla nu sitter och väntar på att jag ska komma ut med all smaskig information som jag har pratat om att jag ska gå ut med. Eller det jag har sagt är att om vi når 200 000 prenumeranter innan februari slut så ska jag gå ut med allt som jag har på min telefon. Även om det är relevant eller inte till liksom, om det är viktigt för allmänheten eller inte. För relevant till dramat är det ju definitivt. Ja, Pratade ju om i en tidigare video att jag vet inte riktigt hur jag ska göra med informationen, om jag ska gå ut med den själv eller om jag ska dela med mig till någon annan som jag tror kommer göra ett bra jobb med den. Det finns olika anledningar till att jag kommer göra som jag gör och det är för att nummer ett så ska jag helst inte prata mer om det här. Det finns olika anledningar till det så att jag kommer respektera det och sen så tror jag också att personen som kommer ta över det här kommer göra ett jävligt bra jobb med all information för att den här personen är så neutral man vad kan vara. Det är liksom inte att han har aldrig varit något läger, utan han vill ju, precis som jag, ta fram sanningen, men han gör det inte med något på något känslomässigt sätt och den jag har valt att lämna över stafettpinnen till är Liam M som är i studion. Välkommen Liam! Tackar, tackar. Eh, nu håller vi dig fortfarande anonym yes. eh, så att folk, eh, folk som följer dig de känner kanske till din logga där men de känner inte igen ditt ansikte än så länge. Nej. De kan se att du är en människa i alla fall så du är inte en ödla eller någonting vilket är positivt. Men vi har valt att hålla dig anonym även nu ett tag yep. till för att du har ju som sagt till privatliv, du jobbar och så ja. vidare så du vill inte vara för offentlig än så får Nej. vi se om det om det slår igenom det kanske du måste bli offentlig. Ja, vi får se. <laughs> jag vill bara fråga lite grann om, om dig också så att de som tittar på mig får se lite mer, vem är du och sådär. Eh, hur kommer det sig att du började med Youtube-videos? Alltså från första början så laddade jag upp eh, Fyra videos tror jag det var om Olof K Gustafsson när han var aktuell för där i början ja, några år Precis sedan. efter att han hade varit med i eh, Aniston Demina och just det, just det, just i lokal det. och det här Då gjorde jag bara videos där jag förklarade att han var en bluff liksom Bara för att han fick så jävla många unga följare och bla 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 Så då gjorde jag det, jag fick kanske 3000 prenumeranter Sen lät jag min kanal helt och hållet bara dö efter det i flera år mm. Sen eh, av en slump så satt jag och kollade på eh, internationell youtube, satt och kollade mycket på Sunny v 2 och mm. tänkte Det här skulle jag kunna gjort på svenska och ändå göra det hyfsat okej. Okay. Mm. Eh, jag testade och det flög ganska direkt. Flög det, liksom. Jag tror eh, min typ, såhär, fjärde eller femte video fick hundratusen visningar mm. och av en, som av en slump så handlade den också om Bröderna Bergs uppgång och fall. Och då, var, då var ju hela tanken också att jag skulle vinkla den videon som att eh, det har gått lite sämre för Jacke, men det har gått bättre för Krippa. Mm. Men precis medan jag spelade in manus och liksom håller på att fixa allting Så kommer nyheten om att han har den eh, skulder, skulder. Just det. Så att, då fick jag göra om lite där och... Historien ändrades lite? Ja, så det är egentligen där jag hamnade, jag in både på ja, att prata om Krippa men också YouTube överlag Exakt, för du, du hade en liten paus, du gjorde några videos, de gick ju rätt bra också redan då på den tiden om, om Olof. Och jag tror till och med att jag kanske tog lite information av dig då också, även på den tiden. För att du gjorde ju mycket, eh, vad ska säga säga, du avslöjade ju mycket hans, här, oh. träffa Trump och fan oh. hans moster och allt det där. Alltid, alltid var fake och så. Ja ah, exakt, oh. exakt. Yes. Så att, det var jävligt intressant. Men sen så var det inte så mycket videos och sen så kom du tillbaka med lite sådana här, eh, det är lite dokumentäraktigt också, fast ja. du kör mycket du har ju inget, du visar inte ditt ansikte eller någonting, och mycket av materialet du kör med, du kör inget gameplay utan du använder ju stock footage liksom mycket. Alltså egentligen, skulle jag säga vad jag är så skulle jag säga att jag är egentligen typ en commentary-kanal, men jag skulle säga att jag är en nästa version av Hydra och Versa, de här. Precis. att jag gör liksom commentary men med lite högre production value. Liksom Exakt. Lite, lite. Jag säger inte att jag är bättre än dem, men jag tycker att själva videosarna är lite mer engagerande än bara att sitta och spela CS eller vad fan som helst. Precis, när du pratar om någonting så kommer det ändå upp video eller, eller bild på där du pratar om. Ja. Det är inte bara liksom någon som spelar, nu ska vi se, nu sitter och ringer som galningar här. Så det, jag tycker det är ganska intressant, jag tror många uppskattar dina här videos så du får ganska mycket visningar och sådär. Så jag tror att du kan vara rätt person att ta över den här stafettpinnen alltså, med allt material. Uh, så att varför vi gör den här videon också mycket är för att du har ju varit här nu och fått ta del av allt material som ja. du har haft. Uh, du har fått läsa igenom allting, du har fått se allting. Skulle du säga att du har har du, någon, har du fått några fler pusselbitar på plats nu när du har sett allt som jag har? så att säga? Ja, alltså mycket. Det bästa för att få lite kontext på grejer har ju varit just din eh, privata information som du själv vet du var med om i Sälen, bla bla bla, mm. din egna erfarenhet. Men sen har du ju också mycket grejer här som, som sagt inte folket har fått tagit del av. Mm. Som, det är inte, nödvändigtvis komplett information allting men det kan ge en väldigt mycket bra hintar så om man kan om jag lyckas gräva lite bättre i det lyckas mm. lägga det här pusslet så tror jag att det kan förklara ännu mer. Precis, jag tror du kan göra det jävligt bra också faktiskt för att du är ju ändå bra, en bra researcher och du gör ju liksom dina videos kommer ju upp med mycket som kanske inte alla har pratat om heller egentligen. Ja. Du är ju inte en nyhetskanal direkt som bara rapporterar att det här har hänt utan du kan ändå hitta egen information också. Precis, jag har ju gjort, jag har ju blandat lite. Jag har sammanfattat det vissa gånger och sen vissa gånger har jag tagit upp sånt som ingen annan har pratat om. Precis, precis. Jag tror att jag har några videor som heter någonting så att det som ingen har tänkt på eller något sånt ja. där. Ja. Ja. Så jag tror det kan bli jävligt intressant. Så jag tänker säga jag lämnar över liksom informationen till dig och sen så, för vissa grejer är det ju bara man kan lägga ut om man vill. Vissa saker är kanske mer i helhet. Vissa saker har jag delat med mig av, men jag har inte delat med mig av allt. Och sen vissa saker är det ju värt att gräva mer i. Innan man går ut med det också, Precis. så att det inte, inte heller säger att det här är ett rykte. För jag vet att det finns andra som gör sånt. Och det, är liksom så här, jag vet inte, det känns inte som att det är så seriöst kanske att bara säga att det här är ett rykte. Utan man vill ändå ha lite mer kött på benen. Jag kommer liksom gräva i allt som går att gräva. Ah. Och som du och jag var inne på lite tidigare så kommer det ju förmodligen bli flera delar också. Exakt. För att det är så pass mycket information. Och informationen hänger nödvändigtvis inte ihop med varandra. Precis. Ja. Det här kommer troligtvis bli fler delar och jag skulle säga så här, det bästa sättet för er att inte missa det här är ju självklart att gå ner i beskrivningen det finns en länk till hans YouTube-kanal, så gå in och prenumerera. Även om ni inte vill ha notiser och så vidare så det är det bättre att prenumerera än att inte prenumerera så att han minst hamnar i flödet när ni scrollar på YouTube. Och då, då har ni större chans att ni faktiskt får se eh, videosarna med den informationen som kommer ut. För att vi har inte så mycket att prata om i den här videon egentligen. Du, du har varit här mest för att få höra vad jag har, ta del av alla de sakerna. Uh, och sen så vill jag ju såklart gå ut och uh, göra det liksom ordentligt så att folk verkligen förstår vart informationen kommer komma. Annars kommer jag få för jag får DMs hela tiden. När kommer nästa video? När kommer nästa video? Det är också väldigt många som vill att jag ska göra en video med all information. Men grejen är så här att jag har valt att med min uh, senaste video eller vad ska jag säga, uh, lämna det här lite grann nu och eh, det finns lite anledningar till att jag måste göra det. Eh, det är inget så här att jag blivit liksom anmäld eller något sånt utan det handlar om, om mycket om eh, min del i det här dramat och jag är ju ganska nära eh, familjer och, och sådär. Som, familjerna som är inblandade så kan man väl säga. Och därför så är det bättre att jag eh, håller käft från och med nu eh, av olika anledningar. Men jag har ju som sagt lovat att ni ska få ta del av det jag har i min telefon så jag ger allting jag har i min telefon till, till dig. Yes. Och jag vill bara säga det också att jag kommer, jag har ingenting att vinna på att favorisera någon av de här. Precis. All information jag kommer släppa och all information jag har fått kommer jag släppa så att det bara går. Jag tjänar inte på att informationen ska gynna någon av dem. Nej. Så att, ja, Jag kommer försöka gräva i allt som går att gräva i, jag kommer försöka vara så opartisk det bara går. Mm. Och förhoppningsvis så Kommer det bli någonting bra av det? Precis, och jag tänker också ge eh, Liam lite tid nu också, för så att det, den här informationen kan ju kräva lite research eh, och det sättet du gör videos på, är ju, du gör ju väldigt kvalitativt med redigering så det, så det tar lite tid och du jobbar Precis, <laughs> på jag har dagar, ett liksom. jobb <laughs> Precis, så att, ha lite tålamod eh, och nu vet ni om vart, vart videosarna kommer landa någonstans men jag kommer fortfarande fortsätta göra content, göra bra videos. Jag har ett nytt projekt som jag har skjutit på i ett och ett halvt år som också är i samma tema som det här. Det handlar om falsk anklagelse eller troligtvis en falsk anklagelse. Det är det vi ska ta reda på egentligen i nästa dokumentär. Det kommer antingen bli en dokumentärfilm, så det blir en långfilm, eller så blir det då en dokumentärserie, det blir flera delar. Vi får se. Men jag tror det kommer bli jävligt bra och det är det jag tänker att jag har skjutit på det så mycket nu så att jag vill verkligen komma igång med det här projektet. Så att jag släpper över det här till dig nu och så får du eh, Liksom göra så gott du kan med det yes. material som finns. Och sen så får vi väl hoppas att eh, alla andra människor kan gå vidare med sitt liv till slut också. <laughs> Jag kan inte fatta att folk är så jävla investerade i det här. Nej, va, va, det är sjukt. Va, vad tänker du? Vad, tro, vad, vad är det du tror du gör så att folk är så investerade i dessa människor och deras liv? Nej men alltså från första början är det ju just bara det att en stor svensk influencer blir häktad för något sånt här. Eh, bara det är ju en stor nyhet. Mm. Men den nyheten kanske normalt sett dör ut efter två-tre dagar liksom. Sen det har varit så många usvängar åt alla möjliga håll och så mycket ny information som man märker att det är någonting som inte står rätt till. Mm. och Sen som du var inne på i din förra video, att antingen det är någon som ljuger. Någon ja, ljuger. Det vill jag verkligen ha reda på, ja. det, det kommer bli mest intressant. så att Det är ju perfekt upplagt för att det ska bli liksom ja. ett riktigt jävla drama. Men, men har du tänkt på det, när man, tar, när man verkligen tänker på det ordentligt, för det har jag gjort mycket, att... Oavsett hur det än går, nu vill ju de här personerna vara med varandra ja. det, det får ju de vara om de vill Men oavsett hur det går med allting, och de ska ju någonstans gå vidare med sitt liv Så är det ju som så att någon av dem har gjort extremt fel Antingen har den ena misshandlat den andra Eller så har den andra falskt anklagat en person så att han får sitta inne i tolv dagar Det är kul att också att de två själva vet ju vem som Exakt. ljuger och vem som har rätt ja. ja för fan var sjukt, men det här hade varit jävligt kul om de gick ut och sa hur det var det lär de ju aldrig göra. Men du kanske kan med det här materialet gräva lite mer och så kanske man kan få en tydligare bild. om Jag, tror jag, kommer, det det jag kommer förmodligen inte lyckas hitta sanningen men nej. jag kommer förmodligen kunna ge information som pekar åt något håll. Precis. Det är det jag hoppas på. Ja, det hoppas jag också på. Som sagt, så att det, det är det vi har för dagens video. Det, det är liksom en eh, tackvideo för 200 000 prenumeranter, men också lite grann för att ni ska veta om vart informationen kommer hamna någonstans. Så återigen, gå in och prenumerera på LiamM, länk i beskrivningen, pusha upp hans YouTube-kanal. Ni kommer inte vilja missa det här. Jag ska definitivt inte missa det här. Så för att tacka för att du kom till Norrköping. Tack själv. och själv. Eh, så får jag tacka för att ni tittade, och så hörs vi och ses snart igen. Ha det så bra. Peace!